Man, there's 14 camp in it, bro. No, we're not allowed to camp. Okay, it's your mom, I hope you die. De kommer ifrån huset. Your mom sucks dick. Yep. Oh, I don't know what's happening. Ja, klar. Schub hit. Fucking shotgun! Kino per segnarlo, ma vaffanculo. Vad är det som händer? Ni bara plöckar dem. Det landade till. Kom ju hit. Han bara report. Åh, gjorde jag oss. Vem tog ni vem som hänger där? Sniper. Ja. Snyggt. Sist jag ska skjuta. Fan, oh, den skadar ingenting. Jag säger inget. Måste lägga av subtitles. Den. Jag har subtitles. Det kommer inte. Åh, oh, ja. Så, ja. Oh, fick han vara med. Va? Vi vann. Ja, klart vi. Så, ja. Underbart. Jag vill få en win på det här innan det försvinner. Ja, men då gör vi det. Ja, men jag satt det. Jag vill ju ha det när jag går lägga. Då är det alltså. Varför jobbar man på vårdagen? Nu sa eller... han precis ovanför början. Jag tittade flera gånger. Fan, nej, han satt precis bredvid träet. Han såg ut som ett jävla trä. Det kanske var en sån, vad heter det? Vad heter såna som jobbar med träd? Nej, men som jobbar med träd. Så. En arborist. Ja. Det var ingen som var i någon skad. Det var bara en som jobbade på River Island där och klippade det. Och du bara dör honom, ja. Så vann vi på det. Sitta där med sekatören och så bara så skjuter björnar. Sekatör.